Sådär ja, dags för Vika Back 9. Samma pågar, samma dag, en helt annan video, jag vet. Det är så vi rullar. Så Back 9, vem börjar? Vem känner sig manad? Viktor går väl ut först. Viktor. Oj, jävlar vad han drog. Oj! Oj. Det är fan en blurr. Ja, det lär det vara. Jag skulle lägga en heiser här. Jättemycket heiser. Skulle han... Ja. Han tillbaka. Men ni gjorde han. Åh! Nej! Nej! Ah, det är synd. Fylla. Jag tar han. Men det var ingen man då här. Nej. Nej, ingen man då alls. Heiserna. Tänk jag. Aj! Åh, jag hade lite tur här i alla fall. Tack! Nell, du är plockaren där. Nej, kulor. Jag vill. Fan. Så där skulle jag. Åh. Oh. Nu drar Gällde rakt i bakhuvudet. Fan, har vi hållit. Där ja. Ja, kör vi. Tänk att först höger, sen drar han åt vänster mot slutet. Rakt ner i korg, easy birdie. Där. Jag sa att jag skulle gå mot Jelly, kommer du ihåg det? Hard. Ah! Ah, vad fan, jag fick ju inte ner. Vi bestämde oss för att vi båda ska vara coola så vi landar bredvid varandra. Vi går mega dunder, hajs rakt upp. Sen rakt i korg var ju tanken. Toren är galen. Här har den. Den kommer fastna i träden, men då får den vara där. Stanna i vika. Åh! Oh! Ja, vad coolt. Åh! Oh! Alltså, du landar ju bra, alltså! Det blir ju inte bättre. Okej, okay. Men ursäkta, det blir inte bättre. Ja, vänta, vänta du! Du nailade den, menar du. Är du klart? Är du klart att jag ska det? Den är sur. Varsin korgträ från par. Ja. Nej, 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 nej. Ja, men. Mitt ju. Oj, far då! Holy shit. Satt den? Nej, kom! Nej, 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 nej! Ännu en bra kick. Oh. Ja, det är ingenting för Obe. Det här gäller, kommer skina som solen. Över däcket. Nej, det här är inte heller Obe. Jo, det såg ju vann med hela grusplan. Kolla hur fint det är, om den kommer. Ja. Ja. Ja, oh, okay. Det är en cool bana på den där. Den kommer inte tillbaka. Så, men den är lite låg. Hallå! Kommer han? Nej. Det blir nog. Det är fan bra kast. Och så jävlar. Går den där ut, det är så jävla ledsen. Skip. Det är fint. Går ju bara mando där i starten, just det. Mando. Vart då? Aha, nu okej då, du. Jag lägger bara fram den istället. Tack.
Det var det här. Får du för ön eller? Nej men, fy fan! Jag vill inte få bidra om de skickar ner nu containern. Åh! Snyggt! Åh! Skaplet! Va? Va? Åh! In! Den där ska vara inne, ja. Borde vara det. Ja, jag tror att det bara är grusbanan. Får en kast? Ja. Ja, nu har vi stabil jävel. Ska jag ha den? Ja! Är det bra? Fortsätt, fortsätt! Ja, jävlar! Oh. Jävla fin, Elin! Satan! Kanske jag har kast 9. Ja, där är krokarna. Jag har mitt arbetsgivaravgift. Strömmen. Snack om att kasta bort sig helt. Ja, den orkar in. Ja då. Tvärt. One shot till upp. Nej, nej, du är inne. Nej, du gör fan det, ja. Nej, för fan inte. Då är det, jag tror att du kan det här. Allt som kan gå fel. Hur fan funkar det, Viktor? Om jag går för det. Alla trevliga ändå. Nu, om inte det här går som det ska, gäller sig att jag ska hålla det så här. Och sen kommer det gå det så. Du kan ju ta ett testkast med någon. Nej, vadå testkast? Ja, fuskar vi inte, okej? Okay, här har vi den. Du ser korg va? För du kommer behöva ha den, Pops. Det är bra. Ja. Det var fan trevligt ändå! Nej! Första riktiga spitt alltså, va? Nej, jag hade inte haft det här. Det här hade jag haft det här. Nej. Nej. Nice. Fuck. Tapp den. Då så. Aj, aj. Andra plats till flashiskt skåret. Bra kick. Kickade du ut det? Ja. Såklart det gjorde. Du, snacka inte nu. Jävla ord vill jag höra. Helt otroligt. Alltid du ska kicka ut. Ja. Åh! Du kör den här vägen. Ja, det funkar det med. Ja. Man kommer. Man är nöjd man. Nej, jag vet inte fan. Jag satt inte så mycket rotation igen, tror jag. Man vet ju aldrig vad man gör för fel. Vad händer saker. King, eller vad sa vi? Vi kör den ner, Tomahawk eller Tummel eller vad fan det heter. Stanna perfekt. Hej. Åh, helvete, det blir så läskigt.
Ja, det är så jävla gulligt. Nu kör vi! Ja, alltså nej! Ser du, kolla här nu! Ja, det är lugnt. Jag bara kör. Åh jävlar, vilken kick! Oj! Nästan i. Det är kickarnas kick det där. Jag kommer inte att upp här, det är så jävla brant. Okej, så är det så. Nej, men herregud. Fan, kommer inte ens fram. Feta fan. Det är otäckt det där. Ja, bra. Det var fan helt seriöst en lastbil som körde på min disk där nere. Var det det? Den landade på vägen. Jo, det ser ut som en hjul och trycker på den. Det var viktigt. Ja, herregud. Har du en ny bana på den här disken? Nej, fuck den. Ja. Jag vet inte hur jag ska kasta den. Stanna då. Ja, den är fin. Är du med, Karl? Ja, sjukt. Fan, bra.
gubbar. Ja, fint. Ja, det här är hemskt. Det är bara Victor som har... Ja, det är bara Victor som har is i tullan. Kolla. Stone set. Det står jag i vägen, sa du. Framåt. Yes. Ditt hjärta stannar där, är du mamma? Men med min hela tur så... Fan, jag får inte missa den där putten. Oj! Oh, hej, hej, hej! That's how you play the ball! Känner mig som Macbeth. Vilken jävla dumt. Ja, vilken jävla dumt. That's my man. Par, det här börjar bli otroligt. Det är ungefär där man vill vara. Jag vet inte vad fan man står. Man kan bara leva med allt. Åh jävlar, flipper. Flipper. Nej, jävlar vad vittar. Det var ett stopp. Följ med dig. Ja. Tyckte att du låg där så ensam. Det där var local route nästan. I'm a really fun. Det är fan inte lätt. Vill du se på lätt eller? Vill du se på lätt? Jag behöver inte kolla på den. Kolla på mig. Kolla på mig, Matte. Throw en flashbang. Det var helt grejen att inte kolla. Det är inte fint. Jajamensan. Fin. Jag sitter och siktar höger, sen blir jag så nervös för vattnet så jag släpper den alldeles för tidigt. Ja. Det är ju där.
Så den där ville inte. Den här ville. Vatten, gå för vatten nu. Ja, det blir det. Bilar, jag har försökt utmana vatten, för det är ju att jag kan kasta. Åh! Oh! Det är lugnt. Det är jättesäkt. Ja, det är fint. Vinden bara bär bort den. Ja, här då. Det är den där jag har kastat på Youtube. Åh! Oh! Så jävla vackert. Uff! Parkera då. Där har du en öppning i alla fall. Tvärstopp i land. Oh, nej. Nej, det är inte bra. Kom ner. Fan, det var tur det i alla fall. Backa tackar! Så, såna här neråt alltså, de är inte roliga. Men det är lugnt! Oj! Aj! Åh! Åh! Men det är ingen OB-linje där. Nej, det är det inte. En decimeter till hade varit blöd. Fan vad det blås. Snyggt. Det räknas inte om det kommer till korgen. Det var inte det där korgen. Det här vill jag ha. Näst sista hålet är vi på. Hål 17 här i Vika. Och ställningen lyder just nu. Viktor 9. Vilken bra timing. Ja. Bambam 11, Mattis 12, jag 14, Kart 17. 17, det är bra. Jag ska få ner det till 16 för det är mitt favoritnummer. Som vanligt, glöm inte att köpa merch. Länk i beskrivningen. Bra, så kör vi. Vem börjar? Kör. Understabil pansar. Oj. Åh. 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 Nu. Lite längre. Jävla fin. Jag börjar lägga in effekter sen så det låter som en matcha kedjor igen. Så jag säger skit överdrivet. Skit och bra. Nice. Du vet inte när. Du, hål 17, det kan man väl rika. Ja, jag ser en. Ja, take it. Oj, rehydrate. Bra. Missa. Perfekt. Åh, oh, jävlar vad lång. Stark. Strong. Jag kastar det. Stilla stående. Kan du skita i mig? Va? Jag har redan satt sex på dig förra året. Jag säger, jag måste bara lära mig att gå. Vad kul du? Nu är de här mer bra. Oj! Åh! Åh! Parkera! Såja! Såja! My man! Holy shit! Du hade knappt något huvud med de där två träden. Ah, nice. Jag såg att det fanns en glipa där. Ah, ja.
Kart. Kamer. Hål 18 nerverna. Såja. Åh vad fint. Piren. Nej. Kom ut då. Det där fäller osenlig gren. Ja. Ja. Fäller otur av mamma. Nu ska jag testa att gå bara för det. Jag suger på att gå. Du har inte fått inte göra det. Ja, men jag tänker göra det. Ja, det var ju jävligt dåligt det där då. Ja, det är klart så. Fan! Är det någon som fan i mig aldrig har tur med studsstock? Då är det fan jag. Men ät skit. Jag säger bara järva. Ja, men alltså det är ju det enda gången. Det är all min tur. Jag hade en idag också. All... Ah, men jag var inte i närheten. Jag gjorde fan järva 2.0. Nej, vadå? Den där stannade. Den där stannade mer en gång. Kolla, nej. Kolla på filmen skulle du se. Jag tänker kolla på filmen. Ser ju ergonomiskt ut. Ja, tackar, tackar. Är det inte lätt att ta från andra hållet? Bara såna här idéer. Men jag låter köra. Ja. Du har en poäng. Nej, det finns ingen mening att hitta på något. Ja, men fy fan! Jag kan vara vuxen. Vad är det som händer? Åh, vad fint. Fy fan, vilken... Oj! Jävligt bra. Vilken linje du hittade. Ja, tack gud. Satan. Vad sa du, Victor? Vill du ha korken? Jag tror fan inte det behövs. Men minus 8 på pappen. Nej, plus 8. Då kan man få ha lite djup. Ja, ja. Det kommer bra spela. Ja, vi hade ju plus 48, det var ju lira. Måste jämföra de där papperna. Ja. Åh! Men de har sett korgen ens. Det är nu du kommer behöva boosta ljudet, Pops, bara för att höra korrträffen, okej? Okay. Ah! Kling! Oj! Han vill ha följt med dig, bam bam. Jag tror du har bara där. Är det stup där bakom henne? Dra de där två först, eller ska jag kasta?
Jag trodde det liksom var så här. Ja. Det fanns inte en chans. Hur fan ska jag göra det här? Jag kan ta den först, men fan man, det är ingen fara. Ja, bra. Är ni med, boys? Ja. Kolla nu när han sätter den. Jag vet faktiskt inte vad jag hittar på den. Ja. Fortsätt titta på den. Du är tillbaka på farfar. Varför kommer du nu, bam? Varför fortsätter du titta på den? Bam, varför? Ja. Du filmar dig själv. Jag är med. En fyra! För segern. Nej. Hur många var det? Sex. Sju. Och det gör jag! Fyra. Ah, men vad fan? Fyra. Oh. Vad var det fan? Boys, varför håller ni på att kolla på poäng nu? Jag har fortfarande en chans. Jag har inte spelat klart. Det börjar bli kö här bakom snart. Ja, släck på ett kål här. Titta, han får det. Det blir enklare. De läser ju dock ut och har tal på. Så, jag kastar ner den. Nu får vi redigera, jag orkar inte kasta den. Okej, klara. Med hela 18 hålan på vika. Poängen blev... Femte plats, kort. Fjärde, Jeppe. Tredje, Mattis. Bam, bam, två. Winner, Victor. Nej! Vad hade du för score? Vad hade du för score? 15, 13, 12, 11. Ändå ganska jämnt ändå. Ja. Kul, så där har vi den. Glöm inte att gilla videon, subba, you know the deal, och kolla på merch nere i beskrivningen.